Nu är ni mycket varmt välkomna, för nu ska vi starta kvartfinal nummer 2 mellan Modo och SD. Då är vi igång. Jag säger mycket varmt välkomna in till Skyttvishallen här i Örnsköldsvik. Lövenhjälm. Transportera in, här kommer det! Nu sätter hon den, Lövenhjälm, och det här är 1-0 till SD! Hon transporterar in bara och tittar hon upp och hittar luckan vid Lauren Berns ena sida och ja, just det. Så ja, säger hon. Men gistas! Ja, det är en lång sekvens nu. Och där sitter målet igen! 2-0 för SD! Ja! Det var... Svartur då hade ju läget tidigare innan hon gör målet. Ja. Får inte ut pucken och nu kommer möjligheten för Ljungblom. Så skickar över, den kommer Ljungblom! Hon gör 2-1 och reducerar. Viktig reducering. Wakefield är där också och nu är det de här som gör det. Som ska göra det i Modo. Titta på Ljungbloms arbete till Wakefield. Hon skulle kunna stänka dit den där, men hon väljer att passa. Och Ljungblom har ju helt öppet helt öppen kasse och bara matar in den. Titta på Wakefield! Wakefield kan lura! Vilket fint hon gör och stänker dit 2-2! Ja, men så där ska det se ut! Jennifer Wakefield! Vilken passning hon får med! Ja, vad är försvarsspelet? Vad är försvararna i SD? De lös med sin frånvaro och just det. Ja, får in pucken, men det finns ingen SD-klubba eller någonting sånt, utan den bara glider iväg. Och så slarvas det, kommer Magwood och lägger in det. Hon gör 3-2. En riktig tavla från försvaret. Titta på det här. Fischer då. Och så tappar kapten Murray pucken. Wakefield. Och här tittar 4-2. Ja. Ja, det är ju Wakefield som gör jobbet där bakom kassen. Får fram pucken och försöker bara rulla runt och sen blir det liggande, så Post är inte i position. Tittar upp om det finns något annat alternativ. Hittade där alternativet till Kondas. Kondas blir av med pucken via Ljungblom. Ljungblom har fart och sätter 5-2. Ska vi säga att det är klart där eller? Ja, kanske, mycket möjligt. Hon gör sitt andra mål i matchen. Ja, hon har ju riktigt bra fart och smätter dit den där. Fin putsning av siffrorna, men det är, ja, blev det tyvärr inte den gången heller, för den gled förbi och bort. Och här kan vi konstatera att Modo är i en semifinal, säsong 2022-2023.